Första matchen är Boys Invitational Cup 2017. Den här filmen sponsras av Bäckers, Eskilstuna Fasad och Kakel, Misab-gruppen och Nordic Spice. Ja, ni hör själva, det är tokladdat triangeln som just har startat sin första match i Boys Invitational Cup, även kallad Bic-cupen, som spelas i Stockholm och Bovallen. En boll som går lite bakom Simon och som Leo får täcka ut utanför en blå linje. Max med bollen ut till Love en stund senare. Albin får visa hur stark han är när han får fram den där bollen till Leo som hittar Simon. Det är nära att Simon får fram den där bollen till Hugo. Albin, trångt i mitten. Lilian hittar Leo. Simon springer på kanten, men Leo fortsätter fram till Hugo. Hugo är snabb och han kommer nästan före målvakten till den där bollen. En bra möjlighet för triangeln som är på hugget inledningsvis. Leo fram till Nicky. Och det är ett bra skott från Nicky. Hugo har hög press, fångar bollen, får till ett bra skott. Vi har en fin räddning från motståndarnas målvakt. På andra sidan har vi en hörna. Så blir det en kort variant. Inlägg. Så det är ett skott. Men turligt för triangeln så går det utanför. Robbe. Lång boll. Leo. Fångar upp. Milja, ut till Nicky. En boll som så småningom ger triangeln en hörna. Kolla in nummer 12, Adnan, som låtsas fixa med strumporna. Adnan kommer snart att få bollen. Adnan får till ett jätteskott och en fantastisk räddning från den blåa målvakten. Gör att det är fortfarande 0-0 när Nicky rensar bort den där bollen. En boll som så småningom kommer att hamna hos Amir. Amir ser Li och Li sätter högsta växel. Då går det undan. Och vilken möjlighet för triangeln att ta ledningen. Vilken start utav de gröna. Vem kunde anat detta när man såg motståndarens namn på pappret. Vi fångar upp den där bollen. Vi fortsätter till Adnan. Love. Love tar sin backkompis Albin. Nicky fastnar där. Annan back som löser den där situationen jättebra. Men Albin snabb. Albin är stark. Inlägg som nickas bort. Når Adnan. Som tar sig förbi sin motståndare. Lämnar över till Amir. Christian bryter det uppspelet. Adnan får börja. Albin vet att Nicky finns på sidan. Boxbollen. Och så sätter han på. Går nästan Amir i mitten. Adnan igen. Jobbe. Underbar boll som når Li. Som lyfter den härligt av målvakten och ska lägga in bollen. Men så nära
att triangeln kan ta ledningen i matchen. Albin. Ove. Lite lugn och ro för de blåa. Väldigt duktiga på att rulla boll. Hitta luckorna. Försvaret hos triangeln. Försvar som börjar redan i anfall. Fyra stora triumfer idag. Man har sällan spelat en så bra försvarsmässig match som det här. I Lilian som hittar Nicky igen. Många fina löpningar av Nicky. Och ett bra inlägg. Och ny hörna för triangeln. Adnan gör sig redo igen. Och bollen når Hugo! Och Hugo tillsammans med de andra gröna får visa hur duktiga de är på dans. Oj, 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 oj. Som vet något om det blå laget. Jag är säkra på att de kommer inte att ge sig. Utan direkt efter avspark har vi den där möjligheten. Men då är Max där. Långboll. Sätter Micke på prov. Löser det elegant. Bollen försvinner. En stund senare. Miljan, från på mitten, hittar Simon. Fint växelspel där. Fram till Li. Litet missförstånd gör att bollen sen inte går tillbaka till Simon utan att de blåa kan börja. Christian. Borde ha frispark där. Väldigt få frispark i den här matchen. Högt tempo. Många närkamper, men schysst spel. Simon. Lilian. Fastnar på en back. Vi. Och nästan Hugo med den där bollen. Blåa. Han försöker bygga upp ett anfall. Fin boll där. Ja, nummer 12. Men Albin är överallt. På mitten. Och ett skott som Max kan plocka ner. Och vi går över till den andra halvleken. Blåa kommer att anfalla med allt de har. Ami som har bollen. Fram till Hugo. Vi har bra försvarare även i det blåa laget. Kolla gärna in den här killen nummer 12. Som slår den där underbara passningen. Vi har Max i målet. Försvarsspelet börjar längst fram. Hugo, Amir. Christian. Hinner upp den där. Och då gänget får en hörna som blir resultatlös. Istället kommer Edvin in.
Bra passning till Amir. Elvin igen. Spel mellan honom och Amir där. Han lyfter tunnel. Men bollen når inte riktigt Amir. Han istället kan de blå vända. Nummer 12. Snurrar. Fin boll ut. Polering på kanten. Men Love löser den där situationen. Kom då, Lee! Hugo, Amir i mitten. Nära. Amir får till. Skott på mål där. Fruktansvärt högt tempo. Kommer triangeln att orka? Mycket jagar utan boll. Simon. Styckas med passningen efter den där fina brytningen. Men triangeln. Många spelare på rätt sida. Miriam. Så sticker vi upp. Giftigt anfall. Blåa backarna också jobba. Nytt anfall. De blåa. Bra passning. Fin räddning av Max. Men domaren har blåst för offside. Tar vi igen. Snurrar. Förbi Albin. På kanten. Simon jagar. Max räddar. Då försöker bygga ett nytt anfall. Emilian! Körlant. Duktiga spelare nummer 12 inte kommer förbi den där gången. Mycket spel på mitten. Kommer det fram och tillbaka. Trängen kan slå till Li. Så ger Edvin en boll att springa på. Men så snabb är inte ens Edvin. Den triangeln håller ihop. Sitt försvar. Kommer en fin boll. Albin slår upp med armarna. Innan han bestämmer sig för att ta bollen. Oj, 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 oj. Albin kommer också att spela huvudrollen på den här hörnan. Där han gör den coolaste hemåtpassningen 2017. Vi kan bryta på mitten. Trångt nu. Trötta triangelspelare. Noah trycker på mer och mer. Ska vi orka? Lite kvar, skriker tränarna. Amir rensar bort den där så att vi kan andas. Men en stund senare, en farlig frispark. Trängen får bort den. Vad gör vi nu? Trängen får ta på den. Kan slå bort bollen. Vi har några sekunders respit innan de blåa anfaller igen. Simon bryter. Men en trött kille nu. Längst bak har vi Max. Han är pigg. Slår bort den där bollen. Fin dämpning av Lee som håller bollen. Simon står upp den. Låter Lee jobba på den igen. Trångt där. Amir får tag på den.
Li. Li håller i. Bra passning till Li. Men matchen är slut! Matchen med stort M. Matchen som de här killarna kan berätta om för sina barnbarn. Vilken bedrift, vilken bragd, vilken härlig början.